En gång va? Ska jag, jag vet inte. Finns det mer band? Jag kan pröva en gång till sen. Titta här åt också samtidigt. Ska jag göra klipp till fingret? Så fort du går in så... Gå ensam! Det är ingen som livefilmar nu va? Ska du åka själv? Jag vill åka med någon. Någon måste våga åka med. Okej. Då har vi några säkert att åka med. Det är för många nu. Eller hur? Ja, utbildningsgöran kan väl få åka med. Glöm inte att trycka på en klapp, annars får den ingen slåss. Nu trycker vi. Ja, okej. Hejdå! Det luktar nyhets här. Ja, det luktar vart ungefär. Att putsa det här, det är ju ganska så alltså, opraktiskt egentligen. Du kan se av varenda finger. Kommer det här på bloggen sen? På YouTube? Ja, jag tror på YouTube. Ja, det är där är min film handlar. Hör uppåt. Vad sa han? Vad sa han? Pratar han finska? Dörrarna stängs. Nej. Vad säger han? Dörrarna stängs. Dörrarna stängs, säger han. Ja, ska vi trycka? Ska vi åka uppåt? Ja, det får vi väl göra. Det finns ingen mellanvåning. Vi vill till våning ett, tack. Ja. Andra våningen. Ja, nu hör jag ju. Så är det på andra våningen. Ja. Ah, det gick ju bra. Kan ni kliva ett vatten? Men det finns ingen våning. Ska vi kliva ur en gång till? Nu står vi direkt bak som är lite stora. Ska jag kliva ur? Ja, ja. Dörrarna stäng. Dörrarna stängs och öppna. Vi vill åka till våningen, men det fanns ingen sån. Nej. Nu dör. Nu är vi i sängsen. Det är som den funkar. Någon mer som vill åka? Testa? Jag vill testa. Ska vi åka till en? Ska du hoppa i hissen nu? Nej. Det är klassiken när den landar. Ska filma från klassrummet.